När vi hade sexualkunskap, kommer jag ihåg, det glömmer jag aldrig. Vi fick alla träsnoppar. Och sen så sa de så här: ja, nu ska ni sätta på kondomen här, så ska jag se hur ni gör. Det alldeles var så nervösa, visste knappt vad en kondom var, vilket åttan typ. Och så bara, precis när vi ska börja, då bara släcks allting och det blir kolsvart. Och så hör jag bara min lärare i hörnet säga: det är ofta mörkt när man knullar. Alltså det är helt sjukt. Så här, allting blir väldigt snickaraktigt med norrländska. Alltså om någon ska beskriva för en ungdom hur penetration går till. Ja, du tar din erigerade schnase och så stoppar du innan bara i. Alltså det blir så jävla, nu ska jag gå och snickra färdigt. Och så lägger du i backen och sen ettan och sen backen och sen ettan och sen backen och sen ettan. Alltså, ja men det där. Det är Kevin. Kevin vad Sverige, vi har samlats för att återigen ge er Sveriges i särklass enda talkshow. Då är vi igång. Jag heter Anders Onomina och med mig gör att ha som vanligt min persiska väninna Behrouz Badra. Och i vanlig ordning har vi också med oss Borås svar på både Marcus och Martinus, fast det är ett stort paket från Borås. Hampus! Hello! Hur mår du, Hampus? Jättebra, det är fredag. Hur mår du, Behrouz? Nej, men jag mår bra. Hur mår du? Det är bra själv. Det är bra, det är bra. Hur går det med din kannibaldiet? Jag ska komma till det, men innan jag ska berätta om det vill jag bara säga tack så mycket till vår stolta huvudsponsor Coca-Cola som sponsrar Sveriges enda talkshow. Då är vi igång. Då är vi igång. Livets dryck. Bara, jag hade kunnat sitta här och prata om mig själv i all oändlighet. Ja. För att jag är en fullblods narcissist. Men det är inte det vi ska göra idag. Vi får spara det till nästa veckas episod. Utan den här säsongen, vilka gäster har vi haft? Vi har haft Petter och Dogge. Ja. Vi har haft Angelo. Angelo, det är väl det? Det är det vi har haft. Ja. Vi har sagt att vi ska vara selektiva. Ja. Och varför har vi sagt att vi ska vara selektiva? Jo, för att vi vill ju att folk ska kolla på podden för att de gillar dig och mig. Mm. För om det är framgångspodden till exempel, om man inte gillar gästen, då man kollar inte. Och det är därför våra siffror har gått ner. Nu är det bara du och jag, ingen bryr sig. Så nu måste vi göra för att återuppliva den här skiten. Nej, men den här gästen har jag velat ha länge. Och vi har bara liksom försökt hitta rätt tillfälle för det. Och det här är en man. Jag minns när vi spelade in en video ihop när jag bodde i Hammarby Sjöstad för första gången. För att han började också göra reaktionsvideos. Och sen dess har vi liksom aldrig konkurrerat fast vi har gjort liknande content. Utan vi har bara hittat olika sätt att göra det på, vilket känns väldigt nice. Kan man säga att det är Sveriges bästa reaktionstrio som kommer sitta i studion? Det kan vara. Men framförallt så är han en av Sveriges mysigaste norrlänningar. Han är youtuber. Han är dubbelbaba. Det ska vi också prata om för det ringer i Bärnas biologiska klocka. Han är det och mycket mer. Mina damer och herrar, här kommer han. Emil Hansius! Bam, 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 bam! Slå dig ner. Välkommen, välkommen. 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 Installera dig. Hur är läget? Oh. Vi ska installera sig istället. Fråga direkt. Välkommen så. Emil. Tack. Bara trodde du att det är Helenius efternamn fram till igår. Oj. Nej. Det hade varit coolt. Sluta. Nej, men jag sa, du heter Hansius. Ja, Hansius. Jag tror att jag sa Hansenius. Ja, många säger det där. Ja. Hansius säger många också. Ja. Men alltså, jag tar inte. Men det liksom efternamnet är inte lika viktigt för ditt förnamn. Nej. Är otroligt. Ja. Det är så jag tänkte. Men innan vi går in på de här lite seriösare grejerna, ska vi bara beta av den här. Du gillar ju sport, eller hur? Mm. Följer du fotbollsallsvenskan? Nej, tyvärr inte. Jag ser bara hockey. Du ser bara hockey? Det var därför jag visste att han inte kollade. Okej, men då kan jag berätta för dig, jag som är expert inom området. Borås fick äta bajs. Och det är det du behöver veta. Hampus, hur känns det? Men du tar det fel ordning, vänta. Du tar det fel ordning. Berätta rätt ordning. Vi ska avrunda den här. Vi har haft en liten avsparkspods-variant. En podd i podden som det heter. En podd i podden. För Hampus är boråsare och han hejar på Elfsborg. Och de har ju haft guldet i en liten ask. Det vet jag. Vann de det då? Nej, det som händer är den näst sista matchen på hemmaplan på Borås Arena, fullproppat med folk, då kan de avgöra mot Degerfors. De har liksom förberett sådana här kartongguldkronor. Ja, och Degerfors, de är redan klara att de ska åka ut Allsvenskan. Det är ett bottenlag. De har liksom inget att spela för ens. Och då kryssar de 2-2, vilket gör att den sista matchen mellan Elfsborg och Malmö, borta i Malmö, kommer avgöra vem som vinner guldet. Bara för att Elfsborg inte vann mot Degerfors. Och där blir det världens match. Och till slut så får Elfsborg, enligt mig, en mycket tveksam straff emot sig. Och där torskade de guldet. Och, det här, och det där, just i den stunden så dog en del av Hampus. Ja, den där är tuff. Och i princip hela Borås, tror jag. Det var ju flera tusen på torget där.
den söndagen. Fy fan vilken gurka alltså. Och det var ju liksom över 2000 boråsare nere i Malmö. Och vi hade, alla hade en bra känsla. Vi behövde bara kryssa den matchen, alltså spela 0-0. Ja. Och det står 0-0 fram tills andra halvlek där, när de får den här straffen då. Ja, mycket tveksam straff. Vill knappt tänka på det, men mycket tveksam straff. Det är ett stort mörker nu bara i hela Borås och jag vill knappt tänka på det, så vi kan lämna det där tror jag. Ja, men jag lider med det. Luleå förlorade Game 7 mot Färjestad för 1,5 år sedan. Ja. Oh, än idag tänker du på det. Då grät jag. Alltså det kom, det föll tårar. Josefin försökte krama mig. Jag måste vara i fred nu. Ja. Jag kastade sönder min telefon också. Men du är liksom superhockeyfan. Ja. Det är du, Mauri, Berra och Joakim Lundell. Ja, typ. Ni alla är hockeyhuliganer. Jag är AIK-are. Du är AIK-are, ja. Hur går det för dem då? Ja, alltså det går ju bättre än på länge. Men de spelar ju i Allsvenskan. Men de ligger tre där just nu. Ja, men det är bra. Är det liksom... Ja, Det är tufft att gå upp till elitserien. Oh, alltså, det är svårt att ta sig upp, skulle jag säga. Luleå är ett fantastiskt lag. Oh. Har ni kvar Kovacs AIK? Nej. Nej, var är han nu då? Jag tror han är i Schweiz. Ja. Jag ska faktiskt gå på NHL ikväll. Är det så? Ja. Ja, Toronto eller? Ja, med Toronto Maple Leafs. Mycket bra. Så här jippo på Globen och sånt. Men, är vi nöjda med sportsegmentet? Ah. Alla har sagt Hampus, tänk på att friskvårdsbidraget täcker ganska mycket av de här terapitimmarna. Ja, exakt. Så ring bara ditt försäkringsbolag. Och annars du kan börja heja på något annat lag också. Det går bra. Kanske kan ringa Emil och fråga hur han tog sig ur sin kris. Ja, jag kan. Det tog tid. Alltså, det gör fortfarande ont. Alltså, när jag tänker på det nu så får jag liksom... Alltså direkt när det hände så drog min telefon, den sprängdes. För jag kastade ner i stenplattan. Jag skäms för det. Jag brukar inte vara så där. Men den exploderade, så dagen efter gick jag på en butik då, och där kände jag en kille som jobbade lite grann. Mm. Och så sa jag bara, hej, jag behöver en ny telefon. Han bara, jag var på matchen. Han bara, vad som hände? Och sen sa han, som ändå muntrade upp mig lite, han sa bara, nu är det ett tag kvar till hockeysäsongen, men jag tänkte ändå fråga om du vill ha försäkring. Så han var som ändå lite gullig. Men jag undrar så här, du som ändå är öppen supporter, får du mycket alltså jag vet ju så här med sport. Om jag skulle säga att jag hejar på Hammarby, då folk kommer bli skitsura på mig. Om jag säger hejar på AIK, folk, alltså vad man än säger, man får gurka. För att folk är supportrar. Får du liksom då tråkiga kommentarer av konkurrenternas fans? Så är det. Det är typ enda stället där jag är lite kaxig eller där jag är lite provocerande i hockeyn. Och då är det alltid om vi förlorar. Värst är det när vi åker ut, ja, men typ i finalen. Alltså jag fick hundratals DMs av Färjestads fans. Och då gick vad säger du nu då? Alltså det var så brutalt, för att jag tyckte det var lite så här. Då var jag jäkligt ledsen också. Då la jag upp en story, en så här snyft story. Så här, alltså nu får ni ge er typ. Alltså det är för långt. Så här, alltså den, ja, och då skrev vi massa förlåt och alla tog bort det de hade skrivit. Och... Men får du inte skylla dig själv lite om du hetsar då? Jag får det, men alltså Game 7 i final, där går gränsen. Ja. Alltså där är man ändå, har man lite sportsmanship. Ja. Jag tycker man ska vara en bra supporter. Jag tycker, det är som Hampus. Jag blev ledsen för Hampus skull. Jag är inte på vare sig Malmö eller Elfsborg. Men det är min vän. Jag tänkte fan, jag vill inte hålla på såhär. Utan jag tycker man ska vara så här bra förlorare. Oh. Och respektera att man vet hur det är när man själv får smaka på det. Oh. Så när andra har det tufft, då får man fan vara lite som du sa. Man får vara en god, vad ska man säga, god supporter. Och föregå med gott exempel. Jag har en fråga till dig. Du pappa, du fick tvillingar. Det bara som jag sa innan, hans biologiska klocka, den går som ringaren i Notre Dame. Ja. Men du är kille, du har ingen. Du kan ju bli pappa när du är 98. Ja, när ska man frysa in spermier och sånt där? Vad går åldersgränsen? Jag vet inte, Robert De Niro fick barn nu, han är 78. Exakt. Är det sant? Ja. Jag tror han är över 80 till och med. Han är gjord av häst. Jo, men det är Robert De Niro också. Ja. Förstår du? Han har personal som tar hand om allting. Jag tror inte han byter många bröder med fisa. Men. Ja. Men, när du får beskedet, det är tvillingar. Hur var det? Alltså vi åkte till lasarettet och så ville vi se så här, är vi verkligen gravida? Vi ville vara helt säkra. Och då lägger de min Josefin på en säng och sen så går man in och kollar läget. Och det var som inte jag riktigt beredd på, inte Josefin heller. Och jag är lite hypokondrisk, jag tycker det är lite obehagligt med anatomi. Så redan där började jag som svettas lite grann. Så här, usch, nu ska något hända med min sambo här. Och, ja. Och då gör hon det där och sen så säger hon efter bara... Ja, jag ska meddela att det är två. Och typ, hopp. Och så bara, okej, shit. Då höll jag på att svimma. Alltså hela rummet började typ gunga. Alltså det måste ju vara dubbelt så dyrt med tvillingar. Ja, det är dubbelt så mycket barn. Ja, liksom. Ja, då började jag ta av mig jackan. Och så började jag så här svettas. Det blev bara värre och värre. Så bara,
började kallsvettas. Sen tog jag av mig tröjan. Sen hade jag bara t-shirt på mig. Jag kan inte ta av den också. Jävlar. Sen var det ett handfat här bak. Som jag stod så här spola i så här. Ja. Och höll typ på att försvinna. Ja. Och så sa hon som jobbade där. Hon bara, men hur mår du? Hur mår du? Jag bara, jag mår jättebra. Så bara, du är vit som ett lakan. Kom och lägg det här. Då får de kasta bort Josefin. Hon bara, flytta på dig. Då får Josefin som undersökt kastas bort från sängen. Och jag får ligga där så här. Tills jag då har fått färgen tillbaka. Men alltså, var det här planerat? Det låter som att det inte var så planerat. Nej, alltså, vi visste att vi ville ha barn och i en perfekt värld om 1-2 år kanske. Mm. Men världen är inte perfekt. Jag är 95, så jag är 28. Och du fick barn 27? 27. Ja. Mm. Så att vi tänkte kanske så här, ja, men när jag var typ 29 kanske. Det var då vi typ tänkte att vi skulle börja försöka. Men så blev det tidigare och vi älskar varandra. Vi har hus och hund. Och, så då bara, ja, men då kör vi. Så. Men det är väl också inte helt ovanligt i liksom Piteå. Nej, att man alltså, får barn när man är 27. Ja, men Stockholm är ju typ, det känns som att ju större stan, desto äldre blir man. Men jag tror alla som har pratat, men när jag är 35 som kille. Och killar dejter ju ofta 5 år yngre tjejer. Så tjejen är 30, killen är 35. Det är det vanligaste, tror jag. Alltså min tjej är ju lika gammal som mig. Så det är ju, alltså tjejer har ju verkligen en biologisk klocka. Ja. Men jag måste bara tänka så här. Hur var känslan från att ni fick 2 barn då? Så jag tänker så här, berätta för oss som inte har barn, hur förändras vardagen liksom? Ja, helt och hållet. Alltså jag tänkte som så här innan, bara, varför sa ingen något? Varför fick jag som inte alltså jag fick som inte den där förvarningen? DVD, ja, exakt. Nej, alltså, men var förvarning för vad? Hur, men vi hade ju 2 då dessutom, och när man kommer hem, dels så här, man skickas hem med 2 barn. Så nu är vi dubbelt så många i mitt hus. Och jag ska ta hand om dem. Det är mitt ansvar. Och man är, så här, man är hur rädd som helst att något ska hända med dem, att de ska dö eller någonting. Man är jätteorolig hela tiden. Och man kan som aldrig slappna av. Är de tyst för länge måste man gå och kolla på deras bröstkorg så här, stå och stirra om de andas. Och man håller en hand för deras mun så att man känner att det blåser sig ut någonting. Och sen får man inte sova. Men släpper det liksom till slut att man inser att de inte är gjorda av glas? Jo, nu är det som, nu känns det mycket bättre. Hur gamla är de nu? När de 13 månader. Oh, de är lika gamla ifall du undrar. Ja, exakt. Men de, alltså, första 4 månaderna, då sov vi nästan ingenting. Alltså, rekord var 2 dygn helt utan sömn. De löser av varandra. Det är som att du minns stafettpinne. Oh, jävlar. Så tänk, när du har hållit på med ett barn och tröstat dig i 2 timmar, den andra sover. Du får precis tyst på den, då börjar nästa. Oh, för fan. Så då är det... Men hur påverkas relationen av det? Alltså vi är ju, bor ju tillsammans än, men det är ju sjukt alltså. Man bråkar ju aldrig så mycket som då. Nej. Och vi har typ inte bråkat så mycket, och jag tror ändå det att vi bråkar relativt lite, men man bråkar mycket. Man blir dum i huvudet. Ja, vet du vad jag undrar? Innan barnen kom. Finns det, jag försöker bara så här, får man, jag tror att alla får det, killar och tjejer. Liksom, får man något tillfälle när man börjar ifrågasätta vad man håller på med? Alltså, när, så här, vad, är det här rätt? Är det här jag ska göra verkligen? Alltså när de har kommit? Alltså. Nej, när de har kommit är det lite för sent. Ja. Men jag menar framförallt när det liksom, magen börjar växa. Din tjej börjar slå dig med stekpannor och sånt. Ja, exakt. På grund av hormoner. Finns det någonstans där på vägen? Där man, för jag tror att så här, jag tror att jag hade gjort det i alla fall. Alltså oavsett vad det är, om jag hade köpt. Alltså jag köpte en ny bil halvvägs på motorvägen. Jag bara, fan, är det här rätt? Ja, men jag fattar vad du menar. Alltså att man får lite så här, börja ifrågasätta sitt beslut lite. Ja. Och man vet att du kan, det är liksom för sent. Ja, så det var väl, jag kände ju typ att så här, vad ung jag är. Ja. Jag känner typ än idag, alltså jag känner mig som en 18-åring typ. Mm. Så att när jag säger någonstans, ja, jag ska hem till mina barn, typ, nu är jag på inspelning. Det känns som att de bara, vad fan, du är ju ett barn. Ja. Alltså det känns som att så här, va? Får du vara pappa? Det känns som olagligt typ. Så ja, det känns, på så sätt kände jag typ såhär, jag skämdes nästan för att säga att min fru eller sambo är gravid, för att det känns som att folk bara, gud, ni fan, vad gör ni? Hur ska det här gå? Har ni någon som hjälper er? Eller? Så på så vis så tänkte jag väl, men sen ska vi ju nu, sen ska vi säga att det är det bästa som har hänt mig också. Ja. Alltså, det är så. Ja, så är det. Det är hur gulligt som helst. Min sambo skickade igår en video på mina barn. Nu kan de ju som börja säga vissa ord och de går och sånt, och då var en tidningsartikel hos mina föräldrar på kylen där jag vann årets Piteåbo. Nu flexar jag hårt där. Men då pekar de. Då sa ju Josefin, var är pappa? Så pekar de. Bara, titta! Så pekar de på mig. Och så ja, då blir man ju rörd. Vill man bara ta första bästa plan hem till Piteå då? Ja, jag längtar hem nu. Jag har varit borta hela veckan nu. Och det blir kul att komma hem i. Men längtar du efter fler barn?
Nej, inte just nu. Vi längtar efter några fler barn än dina egna. Exakt. Utöver de här ni har lånat, vill du inte ha egna barn? Nej, men vill du ha fler barn? Just nu, nej, säger vi. Min sambo säger nej också. Vi har fullt upp nu med två. Sen vet man aldrig. Men just nu så känner jag mig nöjd. Vi har en av varje. Det är ju skitkul. Ja, det är en pojk och en flicka. Ja. Ändå dröm. Det är väldigt kul. Och att de alltid har varandra liksom. Ja, de kommer aldrig vara själva. Så, nej. Så det är kul. Fan vad mysigt. Vill ni ha barn? Jag vill ha barn. Alltså jag har alltid varit rädd för barn. Ja. Alltså lite så här, jag kommer varför också, har du varit rädd nej, för barn? Nej, men jag menar bara så här, alltså typ så här, jag kommer ihåg när jag skaffade hund en gång. Så jag, nu har jag inte kvar den, men jag hade hund ett tag. Uh-huh. Och då var det lite samma grej, att jag var rädd att jag skulle rulla över den jävla valpen när jag sover och kväva skiten i dem. Mm. Och det, också så här, också sen när de sover, väcker de för att kolla att de lever. Så jag kan förstå det, och det måste vara 10 gånger värre med kids. Uh-huh. Men för inte så länge sedan, jag tror jag berättade, då höll jag i en persons bebis. Och jag kände känslor som jag genuint kan säga att jag aldrig har känt förut. Men jag var så här, nej men det var så här, fan det här är vackert. Ja. Det här är så fint. Tänk om det hade varit en liten Alex. Det är en så sjuk grej. Mm. Men det är också så här, du vet, den sekunden du håller den här ungen, det är ju inte helt representativt för vad det är att ha ett barn. Nej, men då försöker man liksom visualisera så här, hur det hade känts att det var mitt barn. Ja, jo, så. Och det är så, bara den tanken går ju inte att greppa, tror jag. Du måste ha gjort det liksom. Nej. Alltså jag vet liksom när min brorsa fick barn och så här, det är en jävla känsla. Jag tror att det är ljusår ifrån hur det är att få egna barn. Nej, alltså det är en sjuk känsla, och jag har aldrig liksom känt så mycket för något barn egentligen. Alltså typ när andra har barn och typ vill hålla, nej det är lugnt. Jag är för rädd för att tänka mig att tappa den. Ja, exakt. Jag har aldrig så tänkt på barn på det sättet. Men sen en grej som jag ska säga, som jag tror aldrig har sagt, men som är viktigt att säga, tycker jag. För många säger så här, när du får ditt barn, direkt du får det, så är det liksom så här, alltså wow, hela mitt liv förändras. Oh, jag tänker helt annorlunda. Och jag fick inte den känslan direkt, utan det var mer så här oro, stress, lever de. Och då får man ju dåligt samvete och ångest. För att man inte känner det. Varför känner jag inte som alla har sagt på YouTube att man ska känna, och alla har sett ut på filmer att man typ så här, wow. Och jag kände inte den grejen direkt. Nu känner jag den hur mycket som helst, och det kom till slut. Men jag tror få pratar om det där, alltså. Att det är okej att man kanske inte känner den där känslan direkt. För då har jag pratat med andra mammor och pappor som har haft samma grej. Och de har ju typ blivit deprimerade för att säga, vad är det för fel på mig? Jädrar. Men det kom för mig till slut, och det gjorde det för alla. Vet du vad jag undrar? Ni kommer hem från BB. Dubbel babys delivery. Ni har lagt dem i sängen. Ni har sängen bredvid er säng, antar jag, där de sover. Du lägger dig i sängen och ska sova. Vad pågår i ens huvud? Första kvällen. Ja. Du måste vara bortkopplad. Ja, alltså jag tänker typ såhär, tänk om något händer nu. Alltså man måste gå och kolla dem hela tiden. Så fort någon säger något, då går man och kollar. Om någon inte säger något, shit, då måste jag verkligen gå och kolla. Det är men bara shit, stress. Vilken stress. Får jag berätta en väldigt mörk historia? Ja. Jag gjorde en YouTube-video med Hasse Brontén, som är före detta polis. Ja. Och han berättade såhär, vi snackade om att vara polis och hur det är. Och det var en historia han berättade. Jag tänker på det här typ varje dag, jag vet inte varför. Men han berättade att det var en pappa som kom hem från jobbet, eller skulle åka till jobbet, jag kommer inte ihåg. Och så hade han råkat backa över sin unge som var typ 3 bast. Va? Ja. Ungen dog. Nej. Förstår du att komma till det? Alltså, varför måste du prata om sådär? Nej, vi pratar vackert och fint. Varför ska du förstöra känslan? Nej, men jag vill bara komma ihåg. Vad kul med dina barn. Ja, det var en kille som backade över ett barn. Ja, exakt. Men barn, vi har en historia här. Men du får vara försiktig bara. Det är bra. Du får lära dig av folk. Men Gina, alltså, den känslan måste ju vara så jävla hemskt. För hur ska du någonsin kunna förlåta dig själv? Det är inte så att du bara, men vi gör en till unge, skitsamma. Det är inte, nej, herregud. Det är inte IKEA-möbel liksom. En grej som många inte pratar om, det är förlossningar överlag. Ja. Dels förlossningsskador som kvinnorna får, eller ådrar sig. Och att det kan ju vara helt sjuka förlossningar som kan pågå i flera timmar, även en dag. Alltså, det är så här, man tänker bara, men där kommer de ut med sina barn i handen så här, på löpande band. Men det kan ju vara otroligt dramatiskt. Hur var det eran förlossning? Ja, men vi var ju där i slutet, så när man har två så är man på jättemånga ultraljud för att se hur de ligger och sånt där, och så de inte skadar varann, och så att de har nog med näring från navelsträngen. Så vi var där 3 gånger i veckan hela tiden. Och sen sa hon en gång när vi var där, då sa hon bara att nu är det dags. Vet ni vad? Jag vill att ni kommer på lördag och ser det inte bättre ut än vad ni gör nu. För då fick Lille lite för lite, så det var inget allvarligt, men man håller koll på det. Då kör vi på söndag. Typ, alltså, då var det liksom typ torsdag. Nej, då sätter vi igång förlossningen. Ja. Då får hur fan sätter man igång? Man får dropp som så sätter igång värkar och sånt där. Men jag får med att när det är tvillingar, är det inte så att man också brukar ha att det är ett visst fastslaget datum, då tar man ut dem oavsett? Ja, precis. Ja. Då du kan. Äsch!
Välutbildad man. Bro, vi är iranier, vi föds lite doktor, tanddoktor och vanlig doktor. Vi har lite så här, vi barnmorska också. Doktor ready, som på din HD ready TV. Ja, nej men exakt. Jag tror jag för mig att det är något sånt där. Men hur lång tid tog det för er då? Ja, men då drog vi dit och sen bara, ja men nu vet jag att jag kommer inte lämna härifrån förrän jag har två barn, vilket är en surrealistisk känsla. Ja, fan, och så startar de igång droppet. Och så sa de, ja det här kommer ta kanske typ några dagar. Va? Några dagar? Jag sa det ju. Nej men det känns sådär. Exakt. Fan, så bara, det var, jag har fan mail och ska det var lång tid. Ja, YouTube-video publicerade jag. Ja men det är en jävla process det. Ja, alltså. Men då tog det flera dagar. Ja de sa det och sen då drog de igång det där. Och sen såg de att Lilly, då min dotter, nej men hon svarar inte så bra på verkarna. Det är säkert ingen fara, men vi tar inga risker. De är jätteduktiga uppe i Sunderbyn, bäst i Sverige. Minst stora komplikationer. Och så, okej. Okay. Ja men då gör vi kejsarsnitt. Jag tror vi har en tid om 20 minuter. Bara, va? Vi kom just dit. Typ. Alltså, jag har inte ens tänkt av mig jackan. Typ. Ah. Och så bara åker vi in i någon rum. Jag får klä på mig läkarutrustning eller så här kirurggrejer. Och sen kommer in en jättestor man. Så här, helt random. Kommer in där alla håller på i rummet. Och så säger han, ja, heter du Emil? Jag bara, ja. Så bara, Emil i Lönneberga. Och så bara, roastar mig. Och jag bara, jag var så här jättenöv. Ja. Och så bara, skrattar han jättemycket. Och sen tog han ut två barn. Jävlar. Det var så random. Och sen såg han aldrig mer. Jävlar. Han skrattade jättemycket. Det var ju inte det starkaste skämtet. Nej, alltså det var som, han tyckte det var kul att jag hette Emil i Lönneberg. Så hur lång tid tog det då för han att montera ut de här barnen? Det är det som är så sjukt. Att från att han började så tog det kanske typ några minuter så var de ute. Och från att de började till att Josefin var ihopsydd tog 22 minuter. Åh, så det var som ett Formel 1-däckbyte. Typ. Alltså, det var helt... Och jag var ju typ så här, då hade jag ju varit med om att jag svimmade nästan när vi fick reda på att det var tvillingar. Så då tänkte jag, nu måste jag skärpa mig. Det här är mitt lågvattenmärke. Nu ska jag bli en tuff, stark man här som ska stötta min sambo. Och jag skötte mig jättebra, jag svimmade inte, mådde jättebra. Jag satt och pratade om min hund, för Josefin ligger med huvudet här. Och så sitter jag som stryker på henne och pratar med henne. Hon är vaken, hon får ryggmärgsbedövning så hon blir förlamad, vilket känns jäkligt äckligt. Så sätter de ett skynke för, tack och lov, så du behöver inte se vad som händer. Men det låter, och det är lite sketchy. Det är inte så att du fick klippa navelsträngen eller så? Jo, jag gjorde det på min son. Shit, det där skulle jag aldrig det var våga. Lite, det var lite, jag klippte navelsträngen så här. Och så bara sprutar det blod. Nej, fy fan. Jag är känslig för sånt där alltså. Ja, det var lite, det jag är rädd också om man ska här, klippa fel. De bara, varför klippte du av mina fötterna? Alltså, jag vill inte göra sånt där. Jag sa nej, fixa. Jag sånt där blir jag rädd för. Fötterna. Jag trodde du skulle säga snoppen. Ja, men vad fan. Ja, men ja, med snoppen då. Det var det närmaste jag kom på. Men jag är så rädd att jag ska klippa fel. Det är jättepedagogiskt. De har två tänger så här. Ah, men och sen bara, klipp här. Också att du känner, det blir väl något motstånd när du klipper. Ja, det var lite äckligt konsistent. Alltså jag vet vår kompis Servan. Jag vet att hans andra barn, jag för mig att det var han. Det tog liksom 45 minuter. Det är liksom, medan första gången tog det flera timmar. Ja. Och det är också så här, och då, det måste vara, det blir jävla McDrive, du vet. Du bara in, ploppa, tagga hem. Ja. För fan vad skönt det måste vara, än att vara där liksom flera timmar. Men i Stockholm är det också så här, det är ju värsta köerna också. Så det är inte så att de har någon romantik här. Nej. Det är så här, så får du din doggybag med macka och en svensk flagga i taxin på vägen hem. För du nästan ska in liksom, det är ju värsta kaoset. Men vi snackade om det på radion, då berättade Sofia Wistam, hon har ändå fyra kids, att när det går snabbt, då är det mycket ondare. Ja, det är klart, för att du hinner inte kroppen, alltså den hinner inte vidga sig i normal takt. Då är det ofta spricker. Bro, är du gynekolog eller? Du är jag har haft min praktik på Danderyds sjukhus. Det här är en man som vill ha barn. Nej, men det huden, den är elastisk. Om det går långsammare, då hinner den ju också vänja sig. Stod det i kapitel 1 i How to get pregnant eller? Alltså vi ska vara glada att vi slipper göra det där. Oh, skoja. Alltså, jag måste shouta till alla kvinnor. Vet du vilka matcher de går när det kommer till det här? Det finns ju att man kan få uppleva hur det känns att vara gravid. De sätter sina grejer på. Nej tack, det är bra. Nej, det är lugnt. Alltså att göra det där är brutalt. Det är så mycket som kan gå lite knasigt. Men vi ska inte skrämma upp folk som är gravid. Det går ju bra. Det är ju proffs som är där. Men de blir som, de går in i fight mode. Alltså grejen är att det händer ju så mycket med tjejer. Alltså, Josefin ställs ju som in djuriskt på ett bra sätt. Det låter inte bra. Men hon ställs ju som in. Hon blir som... Mamma instinkten liksom. Ja, instinkt. Allt är som så här. Hon är hur cool som helst. Men för mig som kille, det händer ju ingenting. Jag hade trevligt för 9 månader sedan. Ja. Då gjorde jag mitt jobb. Sen är jag som bara går runt och är förvirrad. Och känner mig i vägen typ. Ja. Så att, ja, det är en konstig känsla. Ja. Vad är det som i liksom att skaffa barn? Vad är det som skrämmer dig mest bara? Nej, men alltså så här, det är att man ska få liksom, alltså
fan vet jag, du får barn som växer upp och så blir det bara blir kaos och så blir ditt liv kaos. Alltså sådana saker tänker jag. Inte så mycket så här. Alltså om de är små, det som skrämmer, det är som Emil säger, såhär, det, tänk om någonting händer, att man har den där oron. Ja. Den är jobbig, för den känner man ju inte nu liksom. Nej. Men i förlängningen att de ska bli såhär kaos eller råka illa ut eller bli olycklig, alltså sådana här saker, det skulle ju påverka. Är du liksom rädd för din relation också? Att det liksom, ja men det, alltså, det är ju klart att det, också, det kan ju också liksom förändras beroende på hur, alltså man vet ju inte heller hur man funkar. Nej. Helt när man har barn. Det känns som att det där också... Vissa kanske också får det, alltså, inte, alltså, vissa kanske får det bättre för att de kanske förenas, tycker, ja, exakt, förenas, tycker andra saker är viktigare än att de ska... Men, ja, men det känns också som att alla är olika. Vissa är så här där ens respektive, alltså frun, bara bröstar allting själv. Alltså vi vet ju vissa människor i vår närhet som har fått barn som är så här frulösa allt. Mm. Och sen tror jag vissa är så här, de måste göra allt själva. Mm. Alltså jag tror att här, skulle jag få barn, jag vill ju, man vill ju fan vara närvarande liksom. Oh. Jo. Man vill ju ändå vara där och liksom, då ska jag ändå ha bra minnen av sin farsa och man gjorde grejer och pappa var där. Alltså jo. Sådana grejer vill man ändå, ska vara, det är ju viktigt liksom. Alltså man får ju planera sitt liv mycket bättre. Mm. Alltså typ nu om jag åker ner hit och försöker planera in så mycket som möjligt den tid jag är här. För att jag inte åker två gånger ner. Och, Tar det emot mycket att åka hemifrån? Ja, eller alltså, är det så nu får jag sova? Ja, nej men nu har vi ganska bra nätter så det känns bra. Och sen vet jag att mina föräldrar hjälper Josefin mycket när jag är borta nu, vilket känns skönt. Så det tar inte emot lika mycket som det gjorde förut. Då åkte jag nästan aldrig bort när vi hade det som värst. Eller det gjorde jag inte. Men om jag åkte bort så var det jättesnabbt. Och då tog det emot. För då får man ju som dåligt samvete. Alltså det är som att lämna någon med två tigrar typ. Alltså det är galet. Men vad är du mest rädd för att få barn? Ja, exakt. Oj, alltså jag tror att det är liksom det som alla är rädda för. Liksom. Mm. Missöden, skador, alltså allt från liksom i födsel, alltså både med då min potentiella respektive, för det krävs ju två, jag är själv, det är svårt att göra ensam. No, men att det man har ju läst om liksom tjejer som har dött när de har fött och barn som har dött på vägen ut och liksom, alltså typ sådana grejer i första hand det jag tänker på, som man liksom, om det händer måste på något sätt lära sig att leva med. Och jag tror det är en jävla kamp. Mm. Och sen också det som kommer efter, som du sa, om man får ett barn som börjar knivhugga folk. Alltså, ja, det vore jävligt tråkigt. Ja, nej, men det, eller bara såhär, knivhugga sluta igen kniv. Eller typ såhär att man skulle backa över dem till exempel. Alltså det finns så mycket grejer. Men samtidigt, det är ju som allt i livet. Jag tycker det är en väldigt, jag tycker barn är en väldigt fin representation av liksom, det är det finaste du har. Det finns inget som är större för oavsett vem du är, tror jag, om du inte är knäpp. Det är det finaste du har, men det är därför också det kan bli din största mardröm. Exakt. För att, alltså det är högt spel på något sätt. För du också älskar den ju villkorslöst. Exakt. Så du, alltså det är inte som så här en dålig relation du bara kan avsluta. Nej. Eller vänskapsrelation. Nej. Och jag tycker det finns något vackert i det. Det visar, det representerar på något sätt hur man som människa är. Och att liksom det som betyder mest för en är det som kommer göra mest ont i dig på något sätt. Men jag tycker det finns något vackert i det. Ja, man prioriterar om lite grann. Man tänker att vissa saker inte är så viktiga. Typ. Alltså förut har jag tänkt, man tänker mycket på jobbet och det man gör och sånt där. Men sen tänker man på barnen, då spelar det inte lika stor roll. Alltså man prioriterar om att liksom, shit. Ja. Och det var, jag måste bara säga, är det så nu när du gör jobbgrejer som du var stressad över förut? Är det så att nu bara, det är inte så viktigt? Nej, jag är sjukt stressad okay. fortfarande. Men då kan man tänka ibland på, när man är barnen som spelar roll. Det är bättre att jag åker hem och är med dem nu än att stressa ihjäl mig en fredag kväll. Typ. Men jag tänker på det att hur det var med hur högteknologiskt det var. Så man var jäkligt trygg där med alla grejer. Och så tänkte jag, jag frågade läkaren, hur var det för typ 100 år sedan eller 200 år sedan? Eller hur är det i u-länder? Och då sa han ju att ja, men barn och kvinnor dör ju som flugor. Alltså, då är det liksom, om du ska föda, då kommer liksom den äldsta tanten och kolla läget. De har ju inte så här, ja men förr i tiden. Alltså jävla hemskt. Ja, men nu är det känns tryggt som tusan. Men det kan ändå hända hemska saker. Och det var det vi hade från en pappa och två invandrare. Mamma podden. Men vi ska gå vidare från de här barngrejerna. Vi ska prata om din karriär. När började du med YouTube? Det 4 år sedan, 5 år sedan? Jag har jobbat med det sedan 2019. Jag började 2016. Tog det 3 år innan du slog igenom? Ja, alltså jag målet var ju kanske inte då att slå igenom, utan målet var då att spara minnen och filma resor och sånt där. Sen tyckte jag det var jäkligt kul rätt tidigt, och då tänkte jag att det hade ju varit kul att kunna försörja sig på det någon gång. Vad var det som var liksom the big break? The big break var att jag reagerade på
Snapchat-konversationer där folk kärleksförklarar sig till varandra och la upp på YouTube. Ja, jag kommer ihåg det här. Det jag vet att jag gjorde också en sån video med Kekku en gång i tiden. Ja. Där det var så här... Ja, jag kommer ihåg det här. Ja, ni var säkert före konstigt. Mig, men jag vet att jag fick en kommentar av någon som bara, gör en sån här video. Jag bara, fan är det? Så kollade jag upp det. Jättekonstig grej typ. Ja. Och så började jag reagera på det. Och så började folk, då blev det som snöbollseffekten. Man fick så här 1000 följare varje dag. Och man gick och duschade, man kom ut, man hade 70 nya följare. Ja. Det var cool. Ja, jag kommer ihåg, jag vet exakt den känslan. Det är jävligt fett. Men vem var liksom Emil Hansius för 5 år sedan? Vad var det för 5 år sedan? 2018. Ja, så då bodde jag i en källarlägenhet i centrala Piteå på 45 kvadrat. Och jag åt pizza nästan varje dag. Alltså är det sant? Jag gick på Ronjas. Jo, råsingel. Vad var det för pizza du brukade trycka? Cascatore utan lök var min grej. Var det en cascatore utan lök? Ja, det är så här, typ salamibitar på. Som en margarita med salami. Och det åt du varje dag? Alltså typ. Alltså nästan hela tiden. Och då hade jag så här... Jag tyckte det var så awkward att gå till soprummet. För soprummet var mitt på gården då. Så det var som en scen. Alla som satt ute på balkongen såg en. Bara, kolla vad han slänger, jävla sopa. Och då tyckte jag var så jobbigt att gå med en pizzakartong där hela tiden. Ja. Så ibland så sparade jag då till nästa dag så jag hade 2. Så tänkte folk att jag hade en kompis eller en tjej. Ibland sparade jag så här 4. Bara, jävla han har haft fest där nere. Så det var så awkward att släka en varje dag. Så en pizzaslukande singel i en källare. Det var ja, 5 år sedan. Ja, verkligen. Det var det jag gjorde. Och sen så drömde jag om YouTube. Jag höll på med det hela tiden. Tackade nej till många... Men partaj och event och sånt där, utan jag la liksom all min vakna tid på att filma och klippa videor. Och, det var tungt men kul. Hur många prenumeranter har du idag? Jag har 373 000 tror jag. Finns det något ögonblick där du liksom stannar upp och bara fuck, nu gör jag det. Nu är det på riktigt, nu jävla fucking kör vi. Jo, alltså jag gick en utbildning som heter Digital Strateg. Och i den utbildningen så den var 1,5 år, det var en yrkeshögskoleutbildning och jag gick den för att jag ville lära mig mer om den digitala världen, hur folk fungerar på YouTube och sånt där. Och jag älskade YouTube och visste att så här, det var min dröm. Jag hade typ inga följare, kanske 800 följare, men jag tyckte det var så jäkla kul. Så då gick jag den, min pappa tipsade om den och det var jättemånga bra och intressanta föreläsare. Och sen skulle vi ha ett examensarbete sista halvåret. Och då var det så här, nu ska ni få göra någonting digitalt. Ett digitalt projekt som ni ska jobba med. Och då tänkte jag, wow, nu kommer jag kunna lägga det här på YouTube. När kommer jag kunna ha ett halvår där jag får studiebidrag och kan lägga på det jag älskar och verkligen försöka satsa på det. Så då presenterade jag det för skolledningen. Man går som in och så är det typ 3 personer som sitter och så presenterar man sitt projekt. Som Shark Tank. Typ som Shark. Det var typ som Shark Tank. Är det så? Och då ska de säga ja eller nej. Lite så, ja. Och då presenterade, då hade jag döpt projektet till hur man får 10 000 följare. Vilket var kaxigt för jag hade kanske 800 då. Men jag ville ju sälja in det. Nej. Så hade jag skrivit långt om det. Så satt jag och berättade om det. Och de sa nej. Jag blev totalt sågad. Nej, nej, men får nej. Jag höra, hur var din pitch då? Hur man skulle få 10 000 följare? Nej, men jag kommer inte ihåg. jag sa ju bara det. Att jag gillar YouTube. De visste om att jag höll på med det. Och jag hade väl så här hur jag skulle förbättra thumbnails, innehåll, trender och... Allt sånt där. Mm. Men de sa nej. Och jag var så jävla arg där ett tag. Så jag sa bara, vad ska jag göra en app om hemorrojder? Bara för att ni ska bli glada. Alltså jag sökte ju till det här för att jag tycker om YouTube. Men då sa jag, fuck it, då gör jag något annat. Så ordbajsade jag ihop att jag skulle vara på mina föräldrars datacenter. Och så var jag inte ett skit där. Och så la jag hela halvåret där. Och då hade man ju liksom lite driv också. Att fan, nu jävlar. Ska vi bevisa dem? Nu jävlar, ja. Och då... När det då var klart de där 6 månaderna så hade jag 34 000 följare. Är det sant? Ah, jävla king. Och då skulle man ha en presentation på en timme i slutet. Och då presenterade jag det. Och sen sa jag i slutet måste att... Du sket i datacentret. Du bara, sket i det. Du sa, du bara lyssna, ni alla blivit lurade i era mammas ansikte. It's a prank. 34 000. Ja, då berättade jag det. Och så sa jag det också att jag tyckte det var tråkigt att jag inte fick göra det här. Så nu har jag gjort det. Då får ni göra vad ni vill med det. Men fick du skit liksom, för det? Nej, då var det bara, nej men nu fick du göra. Du måste ha missuppfattat. Det är klart. Det är klart. Ja. Men så var det. Jag har inget emot dem. Det är trevliga människor. Men just det var lite tråkigt. Men jag är glad att jag stod på mig där och gjorde det ändå. Så på men, den vägen är det. Men det var också 2018, 2019 eller vilket år det här nu var. Ja, 2018. Det var ju liksom en helt annan tid också. Ja. Jag tror hade gjort det idag då hade de varit mer förstående. För att det finns sådana som dig och mig. Och... Det är sant. Det hade varit lättare tror jag. Ja. Men vad gjorde du innan det här? Vad jobbade du med då? Eller pluggade du? Då pluggade jag. Jag jobbade ett tag där på datacentret som mina föräldrar haft. Jag jobbade på ICA i 2 år. Jag har haft många. Jag jobbade på psyket en gång. Oj. Det var lite läskigt med så här mördare. Och hur var det då? Det var, ja, alltså, så här,
De råkade sparka mig därifrån, vilket var så jävla konstigt. Hur råkar man? Det är sådär låter någon som har fått sparken. Men nu är det med att sparka dig. Jag har sms'en kvar, det var sjukt. Alltså de bara var jättenöjda med mig. Jag hade varit där i några veckor. Sen fick jag ett sms, tack för din tid typ Emil, vi kommer inte kunna ha kvar dig. Tack för min tid, jag har ju knappt börjat typ. Och så bara, då sköt jag det, då sökte en annat jobb. Och sen några månader senare så ringde den andra chefen, för det var två stycken. Och hon bara, hej, jag har gjort ett fruktansvärt misstag. Den här chefen har råkat sparka dig. Det stod en lapp på henne att de skulle sparka Emil. Och så har de sparkat fel Emil. Nej. Jag har kvar det sms'et. Jag bara, det är ändå länsstyrelsen. Wow. Och då pappa skrattade åt att den dåliga Emil är ju kvar. Han är ju kvar fortfarande. Men jag tycker det är intressant, för att du har ju liksom, du har haft en jävligt ballresa. Och nu liksom 370 000 prenumeranter in. Då vet man ju så mycket mer om YouTube än när du liksom skulle få 10 000 på 6 månader och fick 30. Mm. Man tar ju sig an YouTube på ett helt annat sätt idag. För att man lär sig för varje video man gör. Mm. Vad liksom drömmer du om nu? Vad är liksom, alltså i ditt innehåll, vad är så här, fan, det här måste jag göra? Alltså jag tycker ju de videorna som jag är allra stoltast över är ju de här större projekten som jag har fått göra med polisen, eller Luleå Hockey fick jag göra senast, eller när jag gör de här serierna med EPA eller Hans flyttar in. Utan ju större projekt som är stolt brukar bli över dem. Sen älskar jag att göra reaktionsvideor, och det är ju något som man alltid kan göra och blanda ihop materialet med. Men det tycker jag är kul, och sen tycker jag det är lite intressant med TV-grejer och komma in där lite grann. Så. Du har ju ett litet SVT-projekt. Ja, exakt. Men vi får inte säga vad. Nej, men det blir kul. Ja. Det kommer nästa år. Men har du gjort något mer TV-grejer? Eller här det första nej, du liksom? Nej, jag har gjort. Ja. Nej. Du gjorde den Mello-grejen. Ja, lite i Melodifestivalen var jag med. Jag sjöng inte, men det var en sån här reaktionsvideo typ. Men så tror jag inte att jag har gjort något. Någon grej med SVT har jag gjort. Om du får välja ett TV-program att vara med, vilket du vill. Vilket hade du valt? Fortet måste du ha gjort, eller? Nej, fort. Jag har inte ens fått fråga. Är det sant? Är det sant? Det kommer. Det kan vara. Men jag tror inte att jag vill göra det. Faktiskt. Varför? Alltså, fatta oss tre ett lag. Ja. Vi hade ju gått in och hämtat 10 nycklar fast inte fanns. Vi hade gjort egna nycklar i de här rummen. Jag såg Bäst i test med mina svärföräldrar. Och det var jävligt kul. Där hade jag velat vara med. Ja. Det kommer bli skitkul att se dig där. Jag vet inte riktigt hur det ska bli att se mig själv där, men... Det ska bli kul nu. Bär har ju inte börjat spela in studioprogrammen än, så han vet ju fortfarande inte hur han har presterat. Hur det ser men ut. Du har spelat in allt annat. Alla tester inspelade. Så när det här släpps så har vi spelat in hälften av studiodagen. Men liksom vad han tror är helt meningslöst. För jag kommer ihåg att de testerna jag bara, här, ingen kan toppa mig, jag var MacGyver. Där var jag sämst. Och de testerna där jag bara slafsade ihop något, där var jag bäst. Så det är så omöjligt att veta. Det ska bli kul att se hur det ser ut när man får se allting. Men du är ju bäst i test material. Kompatibel. Ja, det hade varit kul med lite Norrbotten där. Det är väldigt roligt. Men den här pitchen du hade för hur du skulle få 10 000 följare. Ge den till mig, ska jag ge den till David Sundin? Så kanske jag kommer med den. Men jag tror också Bäst i test är ju det programmet alla kändisar vill göra. Alltså jag vet alla så här, där vi hade Babben här och David här. Då berättade de varje gång de stötte på någon som är liksom profil. Så är det alltid, tja, kan jag få vara med i Bäst i test? Liksom. Ja, och alla skriver till en också om det där. Kan inte du vara med i Bäst i test? Som att det är bara, jo, men okej, det kan ju vara. Det är inte så jävla lätt. Men alla, alltså, det är programmet som folk vill se. Och, det är en rolig programidé. Liksom. De är ju också väldigt, väldigt, väldigt duktiga på att casta det. Mm. Det är där guldet är ett sånt här program. Mm. Jag kommer ihåg när våran cast kom, då var det jag, Sus Eriksson, Marcus Berggren, Sofia Dahlén. Det var vi fem. Och så gäster. Och när jag såg den här casten först, jag bara så här, jag vet inte riktigt vad det här ska bli. Och sen med facit i hand, bara, de är såna jävla proffs. Mm. Och det är därför det är så här, man, nu när Bäras cast är så här, först var jag bara så här, vem ska fylla vilken sko? Mm. Men sen så kom jag på att det är de bästa vi har att göra med, så det kommer bli helt otroligt. Plus var, det var du, Mauri. Johan Pettersson. Ja. Och sen är det Maria Lundqvist, skådespelare. Och sen är det Charlotta Björk. Alltså vi har gjort ett program med Amazon som kommer i vår. Nej, 29 december kommer det på Amazon Prime, lol. Där var hon Maria Lundqvist med, tror jag. Ja, hon är skön. Hon är så jävla rolig. Ja, hon är så jävla gullig och trevlig också. Det är helt sjukt. Men jag måste bara säga att, vet du det? Jag hade inte sett så mycket Bäst i test innan jag skulle själva med det. Men det är en jävligt rolig programidé. Alltså. Mm. Jag tycker liksom också så här, jag tycker typ både Babben och David, de höjer ju nivån i programmet väldigt mycket med sina karaktärer. Men du vet ju att nu har du ju det roligaste kvar.
Jag trodde att testerna skulle vara roligaste. Det roligaste när man är i studion. Mm. För du kommer inte ens komma ihåg. Du kommer se dig själv göra ett test. Och så kommer du bara, nej, jag har inte gjort det här. Nej, det här alltså, fake AI. Alltså vi gjorde 80 tester. Så jag minns kanske 20 av dem. Ja, max. Och det är ju typ 30 som kommer med i programmet. Ja, jag tror typ att det var typ 60 av de 80 som de tar med. Ja, så att de tar bort en hel del. Men jag som sagt, jag kommer inte ihåg. Nej. Men jag måste fråga, jag är ju väldigt fascinerad över så här orter i Sverige. Alltid när jag och Anis åker någonstans brukar alltid undra så här, jag brukar alltid googla och ta fram kuriosa. Bara alltså, vad gör de efter de har kollat på Idol här? Vad gör de? Jag vill säga, om jag brukar alltid peka på det. Om jag bodde i det här huset, vem hade jag varit? Ja. Och nu vill jag veta Piteå, eller man säger Pite. Ja, man får säga både och för mig. Varför säger ni Piteå och vi Piteå? Alltså allt sånt där Pite, Luleå, Skellefteå, Umeå hette så förut, bara Pite. Och sen var det någon stockholmare som tyckte det blev vackrare att lägga till ett å. Ja, det är så? Ja, så det blev det så. Ja, jag tror det, jag har hört det, jag kan ha fel. Någon kommer rätta mig i kommentarerna. Och det finns inte chans att folk som kommer från Pite säger Piteå? Alltså jag säger det ibland. Piteå eller Pite. Jag tycker inte det spelar någon roll. Vad gör man liksom i Piteå? Vi måste ha rätt ordning. Hur många bor i Pite? 43 000. Är det så många? Ja. Känner du allihop? Halva. Nej, man känner inte alla. Men typ, hur många gymnasium finns det där? Ett. Ett gymnasium? Men det är stort. Nej, men vadå? Det låter helt sjukt. Ett på 43 000. Och alla är snickare. Vad finns det för linje? Samhälle, ekonomi, natur? Ja, typ alla möjliga. Ja. Och vad typ så här, är det något ställe så här typ som där Hampus kommer från? Då jobbar ju alla på Ellos. Alltså det finns en fabrik som heter Kappa där många jobbar. Det tror jag är typ 6 000 som jobbar där. Vad gör de där? Kappa? De gör... kartonger, alltså, e-handel och grejer. Förut var det bara vita papper, nu är det bara bruna papper på grund av e-handel. Okej, och liksom känner man alla där? Är det så att Nej, det är inte så. Man känner många och man stöter på varandra ibland, men man känner inte alla. Jag måste också fråga Hampus bara. Alltså, för hur många bodde i Borås? 110 000. Det är ju stort. Ja, det är, ja, alltså, det är ju större än vad man tror. Det är ju som Umeå typ, tror jag. Ja, alltså det är ju liksom en medelstor stad. Faktiskt. Mm. Vet ni vilka alltså, vart det ligger på rankingen av störst städer i Sverige? Alltså både Pite och kolla. Borås. Ja, det kan du fan kolla upp. Men okej, okay, i Pite. Vad tänkte jag på? Jag tycker så här, det finns något vackert med att också bo på en mindre, vad ska man säga, by. Det blir väl lite intimare på något sätt. Ja, också är huspriserna mycket billigare. men det är så här, det är lättare. Om jag hade varit född i Pite, då hade jag älskat det. Men jag tror att om du är född i en stad som är större, då kanske det är svårare att gå till en mindre. Ja, men så, det ligger nog något i det. Alltså, det är som du skulle flytta till en håla där på 10 000 bärs. Det skulle du tycka, oj, det här är för lite. Men när du kommer till Stockholm, tycker du bara, fan, Stockholm, det är så jävla stort där. Ja, men lite så är det ju. Alltså jag är ju, nu gillar jag Stockholm, det är en vacker huvudstad, men alltså när jag kommer hit så vill jag ganska snabbt tillbaka, känner jag faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men jag tror att man hade, alltså det är normalt att känna så. Det är som om vi var till London, eller man blir så, vad är det för mycket? Men hur känner du, Hampus, när du kommer till, alltså hur känner du kring Stockholm som är boråsare? Nej, men känner du liksom, det här är mitt hem nu, fuck Borås? Just nu känner jag ju det. Alltså nu har jag ju så här akklimatiserat mig här i Stockholm, men första veckan var ju så här, wow. Shit, jag är i storstan liksom. Nu är det tunnelbana och nu liksom... Det är det jag älskar med att hämta arbetskraft utifrån. Ja. De bara, wow, tåg! Ja, men det är ju den känslan man får. För att i Borås är allting så nära och här är det liksom planering vart du än ska och liksom... Och så fint överallt och liksom det händer grejer, det är puls. Det spelar ingen roll om det är en tisdag och du går ut här på Sankt Eriksgatan. Mm, det är kul. Det är bara strömmar folk och det är restauranger och... Men jag gillar det. Ja. Du trivs. Jag trivs du, som fan. Du klär dig. Ja. Jag älskar att ha det här. Du ler när du pratar om Stockholm. Ja. Borås då? Ja. Nej, men Borås. Nu försvann leende. Jag vet inte vad snabbt du försvann. Habba, jag vill gärna inte prata om... Nej, men, alltså, nu var jag hemma förra helgen här och det är supermysigt att komma hem såklart. Och så, sådär. Men när vi tog en promenad i city där då är det ju verkligen så här Walking Dead-känsla. Ja. Mm. Och sådär, så känner du bara farväl tillbaka till Stockholm nu efter en hel? Ja, jo, men det gjorde jag ju. Så, men det är alltid kul att liksom komma hem till familj och den biten och kompisar. Ja. Och, men nej, Stockholm, det är här jag vill. Blir du liksom så här, känner. Vill du dö här? Så ja. Det. Ja. Fan vad brutalt. Ja. Men blir det liksom, att du kommer hem och är liksom lite kaxig då? Att liksom dina polare, de jobbar kvar på korvkiosken i centrum
Och du är i storstan och jobbar med stora youtubers. Så får det aldrig bli, Hampus. Nej, så kommer det aldrig bli. Glider du in med solbriller och en cig i munnen? Nej, men jag glider in med min skinnpaj där. Det är gränsfall. Han kliver in och bara, tjena grabbar, hur läget då? Hur läget? Hans borosiska helt borta. Och de fick jag faktiskt så här kommentarer över. Bara, shit, fan, det har blivit stockholmare nu med den här pajen. Liksom. För att, ja, så har han hummer i vänster hand. Till hela Borås vill jag säga, ja, det har han. Han är, he's one of us now. Men yes. jag har en fråga. Är det så att folk kollar på det bara, fan, jag tror att han är någonting för att han bor i Stockholm? Nej, alltså nu när jag kom hem då så var jag ute både fredag och lördag. Och då fick man ju, alltså såklart man märkte att vissa, många var ju nyfikna, speciellt eftersom det här var är... Var det mer Gary som raggade på dig nu? Ja, verkligen. Vem fan är som... Var det så? Vem ja, fan är som Hampus? Är det sant? Det är fullt rimligt, brorsa. Du är värsta hingsten. Vad skönt. Jag tänker få ragga på han överlag, men... Ja, men nu det blir... Han är som Super Mario-stjärna i Borås. Men Hampus, som är vår producent i den här talkshowen, han har... Det är därför jag håller i min telefon. Jag är inte osocial. Han har tagit fram ett litet Norrland-quiz som vi ska testa dig på. Hur bra är du på norrländska egentligen? På en skala 1-10, hur bra skulle du säga att du är? På dialekten? Det antar jag. Ja. Alltså pitmål... Det är ju så stort, men jag vet, en sexa kanske. Okej. Okay. Ja. Du känns ju ändå som en liten representant för Norrland. Jo, så innan, det är mycket på spel. Känn pressen. Fråga nummer ett. Vad betyder karra? Godis. Exakt, karameller. Karra. Du får godkänt. Ett annat uttryck för att vända om bilen? Vända om bilen? Ja, jag ska bara... Nej, ingen aning. Rätt svar är sno om. Sno om, ja, men det känner jag igen. Vad är man om man har... hur uttalar man det här? Paltschwimmen. Paltschwimmen då? Paltschwimmen, då är man skitmätt. Ja, det vad heter det? Paltschwimmen? Paltschwimmen. Ja. Det är så mycket palt så blir det liksom matkoma typ. Okej, okay, jag vill ställa nästa fråga till Berra. Och så vill jag se vad Berra tror att det är. Shish. Vad betyder he? He? He. Antingen är det någon som ska säga hej som har fått en stroke. Som bara, eller så är det typ han. Vill du berätta, vad är he? He är alltså, he den där, lägg den där. Är det sant? Ja. Alltså det trodde jag. Ja, men såhär, ja, var ska jag he? Jag he den på bordet. Så. Kan tjejer säga, ja men ta slangen in och he den i mig då. Liksom, jag har aldrig varit med om det, men jag hoppas att jag någon gång är det. Men det skulle vara min sambo. Men pratar folk från Piteå sådär? Ja, men ta fan, den där jävla grejen. Alltså vissa de pratar ju sögn, hörru du. De som pratar riktigt pitbornska, de pratar ju. Man här går inte att förstå. Och så säger de, hörru du, i Ernalta trött nu och de har massa... Det där är danska brorsan, jag vet inte danska. Men alltså, jag skulle säga att har tjejer eller kvinnor, har de grövre framtoning? Tänkte på det faktiskt. Alltså, vissa tjejer som pratar pitmål, de låter ju som lite hårdare. Men så är det ju. Ja, men visst är det så. Ja. Och de låter ju som hårdare på något vis. Okej, okay, bara nästa fråga. Det var kul när du fick gissa innan han svarade. Vad gör man om man pjölrar? Pjölrar, what the fuck? Pjölrar, det låter som en blandning av mjölka och jag vet inte, ploga. Men om man pjölrar, det låter som att det är något man så här. Jag vill typ ändå tro att det är något man så här skifflar. Bara, kan du pjölra min uppfart? Vad är det direkt? Vet du vad det är? Jag har ingen aning. Pjölrar? Pjölrar är man pratar. Är det sant? Pjölra. Varför säger man inte bara, ska vi prata? Ska vi pjölra då? Det tar för lång tid. Vad menas om man inte ids? Eats. Vadå? Det trodde jag var ett svenskt ord. Men vad nej, menar du? Aldrig hört det. Vad om man inte eats? Vad menar du om man inte eats? Det säger jag varje dag. Jag eats inte det här, dra åt helvete. Ja, eller så här. Dra åt helvete. Ja, eller så här, eats du göra det här för mig. Ja, men det blir väl kan du göra det här för mig. Orkar, va? Orkar. Ja, eats. Jag eats inte. Jag säger det ofta, jag skulle kunna säga jag eats inte för fan det här. Det är för mycket. Eats. Vadå? Lär mig lite piteåiska. Ja, men vad vill du veta? Alltså hur man pratar. Ja, jag vill också säga så här. Ja, men fan, det är för mycket. Jag eats inte det här. Du kan säga... Norsk. Jag eats inte det här då. Vänta. I är från Stockholm. Jag är från Stockholm. I är jag. I är jag. I är. Nej, alltså han lär dig. Jaha, i. Vänta, säger han. Säger, i är jag, säger han till dig. Alltså i betyder jag. Ja, i. Ja. Som I, iPhone, Jani. I. Och jär. J-R-R-R. I är. Det är finländska. Då, i är från Stockholm. Ja, visst. I är från Stockholm. Vill du lära dig hemligheten på prata om norrländska? Vad säger du? Vill du ska lära dig hemligheten? Ja. Det är bara inleda allt med, ja men visst. Ja. Ja men visst, då kör vi. Då far vi då. Okej, vad betyder en pumla?
Ja, det är ju en julkula. Jag brukar säga, jag har sagt pulla ibland. Alltså pulla. Jag vet inte hur lärare sa det. Det är därför ni är så sexuella av er nolla. För det har gått upp och kallat julkulor för pulla. Okay, ja. Vad gör man om man snör någonting? Va? Inte det ett svenskt ord? Aldrig hört. Snör. Men vänta, snör. Det låter som att man... alltså pysslar typ. Eller gör någonting. Alltså jag vet inte. Snör. Alltså snöre, du kastar något. Nej, det är inte alls. Det är ju bara i norra. Jag har aldrig hört snör. Alltså va? Jag har bott i Stockholm. Man kastar den. Kan du snöra hit bilnycklarna? Ja, jag snör en snöboll i skallen på. Jag snör, nej. Jo, alltså, jag säger man snörade då? Just det, det kanske. I Stockholm finns det ord som heter snöre, men det betyder något helt annat. Det är en person som riktigt köpt torsk. Men alltså, det måste ju finnas många Stockholmsord som också folk bara, vad fan är det där för något? Okej, okay, vi har en bonus... Kef. Vi har en bonusfråga och jag vill att Berra ska läsa den. Ska jag läsa den? Ja. Åh, ser mamma du bonusfrågan mia. Där? Mm. Vad betyder frasen... Harta porti harten ger brano och harta porti ger nalta. Jag vet inte om du har finska det här. Ja, får jag läsa den? Eller ja, men då kommer du att svar. Jag kan läsa igen. Det här borde du ändå kunna som är från Pite. Ja, jag ska säga med Pite och jag ska. Ja. Pitemål. Pitemål. Slappna av. Slappna av. Ja, visst. Harta porti. Harten ger brano. Och harta porti ger nalta. Får jag testa? Ja. Nu ska jag prata lite norrländska här. Ja, okay. Norrländska. Så du fattar inte pitemål för dig, din jävla norrlotta. Jävlar, nu slappnar han av äntligen. Harti borti harten ger brano. Och harti borti ja nalta. Du kan ju inte säga att du pratar bättre än mig. Nej, vad skrev jag? Fy fan vad det är. Vad är det sjukaste jag? Jag älskar Alba. Kolla på bonusfråga. Nu ska jag slappna av. Harti borti morta marta. Harti borti harten ger brano. Svaret är dock fel, säger jag där. Ja. Men vad är rätt svar? Vet du? Jag vet fan. Bro, vad är det för skrattfråga? Är det lite i slutet? Är det finska det här eller? Är det finska? Vill ni ha svaret? Ja, jag vet inte heller. Ja, nej, jag vet. Hälften av hälften är en hel del, men hälften av det är något litet. Vart då? Vilken meningslös mening. Ofta man står i kassabicken, vad hälften av hälften är litet, men hälften av något annat är mycket. Det är Skellefteåmål. Ah, okay. Ja, men vad fan. Vi anpassar materialet för våra gäster, men jag gillar inte Skellefteå AIK i alla fall, men Skellefteå gillar. Nej. Skellefteå AIK. Det... Vad mysigt att sitta här med er. Jag är som svintrött, men jag känner att jag får lite energi nu. Ni är så glada och spralliga. Och... Men vad är nästa steg i ditt liv då? Vad drömmer du om? Vart tror du att du är om 5 år? Bra fråga. Jag tror att jag är kvar i Pite. Jag har någon liten dröm att ha en lägenhet någon annanstans. Kanske typ i Spanien. Eller bara en dröm. Eller typ här i Stockholm eftersom att man är här rätt ofta. Men det hade jag velat ha. Men det är ju dyrt. Jag hoppas att mina barn är friska och tycker om mig. Och att Josefin gillar mig. Men jag har som inget så här stabilt mål. Jag hoppas jag gör det jag älskar fortfarande. Mm. Som jag gör nu. Att jag kan fortsätta. Man vet ju aldrig. Alltså, det kan ju ta slut när som helst. Oh. Det är jag som är ödmjuk till. Att man så här... Jag vågar aldrig slappna av. Är det så med dig också? Eller? Ja, men jag tror att så här, för min del så är det, jag fick ju allt så fort. Mm. De här 6 åren har bara flygit förbi. Jag vet inte vad jag har gjort i 6 år. Och 3 år med Berra. Mm. Och då, det som är läskigt då är att saker som går upp fort känns som att de faller lika hårt. Exakt. På samma sätt som man har sett YouTubers komma och gå under den här tiden. Men jag har bara gett mig fan på att aldrig sluta posta. Vi missar aldrig en söndag. Mm. Och där vi är, det stadiet som vi är i nu med Hampus och Kevin, och liksom nu ska vi förhoppningsvis anställa en till person snart, då jag vill bara fortsätta bygga det här som en organisation och inte någonting som började som en kul grej i Dubai som sen blev en kul grej i Stockholm där jag kunde betala hyran med det. När jag hade ett vardagsrum hemma så tog jag alla möbler och la dem i förrådet, soffa, tv, allting. Och så la jag dit 2 stycken setups. En för att göra musik och en för att göra YouTube-videos. Så var liksom, jag hade en säng och jobb. Men jag pratade med min städerska i 7 år. Eller sen jag kom hem från Dubai, vilket är snart 7 år sedan. Och hon sa det, hon är liksom den enda som verkligen har varit med sedan dag 1. Ja, hon vet allt. Och jag pratade med ryska män alltid, så vi snackade alltid om livet och så här. Och hon bara, så jag bara, fan du är den längsta relationen jag har haft, så här. Och hon bara garvisar. Hon bara, men jag kommer ihåg när du vägde 150 kilo och gjorde dina videos i Hammarby Sjöstad. Liksom. Och du hade ingen soffa, ingenting. Du hade bara din säng och du jobbade. Och hon bara, det är så jävla kul då att se. Liksom. Hon har liksom, från att jag hyrde andra hand till att jag köpte 29 kvadratmeter till 34 kvadratmeter till 70 kvadratmeter till 92 kvadratmeter mitt i stan. Hela den här, allt har hon varit med på.
Men hur länge har du haft städhjälp? Eller nej, hur ofta? En gång i veckan. Det var en gång. Det var en gång, där är sjukaste. Jag skulle säga, vad fan, jag kan ju testa och kanske låga. Jag är ju ganska pedant. Alltså du måste förstå vilken nivå Bära städar på. Bära gör det till en vetenskap. Nej, men alltså jag, det är personligt för honom. Du ser väldigt städad ut. Han är otroligt städad. Du ska ha tack. Och jag bokar också den här städhjälpen. Det slutade med att vi körde tillsammans, hon och jag, Anis då, städhjälp. Men det var så jävla svårt att boka henne. För att ett tag så var hon hos Anis varje dag. Nej. Vad hade du gjort då? Hur många dagar i veckan var det? Nej, hon var där varje dag. Hon var där varje dag. Men vad menar du? Men det var på hon hennes... Bara, ja, men hon bäddade min säng och hon tar min disk. Hennes bevåg. Bara, men bara... vad fan är det? Klär du en hotell på? Men ville du bara ha sällskap? Nej, det här var på hennes bevåg, inte mitt. Hon började komma varje dag. Varje dag? Fixa det är klart hon gör det. Hon får väl betalt. Ja, men fixa mitt. Exakt. Jag bara, jag vet inte varför hon kom. Men fakturan var där. Vad snäll hon är. Ja, men jag älskar ju henne. Ja. Vet du, jag älskar henne. Alltså, hon får kläder av mig till sina barn och familj. Och vad har du för relation med din... Den är väldigt fin. Men, den är genuin. Men jag undrar också här, om hon är där igår, vad hon ska plocka undan idag? Nej, men hon typ tar ut tvätt, lägger in tork. Det är sjuk, alltså. Och så städar hon upp det jag har hunnit skita ner när jag har lagat köttbuffé hemma. Alltså, är det så att hon fixar typ, alltså, städar undan i ditt kök så att tallrikar och allt. Shit. Alltså jag tror jag, alltså allt. Men när du bodde i, vad var det, 20 kvadrat i första? Ja. Vad fan gjorde du? Det är ju bara ett soptag så man är ju klar. Nej, men hon har alltid fått exakt samma betalning. Ja, diska, städar, bäddar, tvättar, mättar, alla såna grejer. Allt. Men shit. Kan... Och jag vill aldrig leva utan henne. Jag vill ge henne hela världen. Vad mysigt. Men, det är den finaste relation jag har hört någon ha med den som städar. Ja, alltså, faktiskt. Man brukar ju som inte ta det kanske. Nej. Ja. Jag kommer en gång när jag hade en Balenciaga-tröja. Som kostade 14 000 kronor. Det var första riktigt dyra plagget jag köpte. Horribel var det. Ful som fan. Stod så bara så jag snett över hela. Och det var en stickad tröja. Och en vacker dag. Jag kommer bara hem en dag. Och sen det finns en garderob där jag hade lite kläder. Men det var så kläder jag typ aldrig använde i hallen. Med så dragdörr. Och så bara drar jag upp dörren så ser jag min 3XL Balenciaga tröja var 2XS helt plötsligt. Magtröja, ja. Nej, den blev riktigt Britney Spears. Och har du kört den i tvätten eller? Ja, i 60 grader. Oh. Så den här, du ska polera den för hand. Jag ringde henne och jag bara... What's this? Och hon har hängt upp den fint också. Den. Och så har gått ut baklänges. Ja, ja, den riktiga Homer Simpson gjorde hon in i busken. Men vi löste det. Ja, du löste det och fick städa gratis ett år. Jag vet när du säger vi löste det. Nej, men vi kom överens. Vi kom överens. Ja, förlikning. Till jag sa att jag bara lyssnade. Vad har du gjort? Mm. Bara, kan jag få höra om mina förlikning? Ja, nej, du får prata om mina jurister. Jag pratar med Zettervalls och partner. Nej, nej, men vi har varit gått igenom efter mycket det har han tvättat och sällat varje dag så det, så vi förstår, vi har läst ekvationen nu. Men en fråga, är du pedant? Nej. Är din sambo pedant? Ja. Är hon på dig som fan? Ja, det är det mest. Vad är hon på dig om? Att jag ställer inte in i diskmaskinen. Ja, men det är varför gör du inte det? Ja, men det där jag fattar inte. Du bär efter det. Okej, jag ska fråga en grej. Det här är ditt glas, okej? Okay? Ja. Du dricker så här. Luktar så gott. Sen ska du eller vad heter det? Du ska ställa den. Du ska he den på. Ja, du ska he. Och grejen är så här. Där är diskon. Här är diskmaskinen. Ja, jag kan den. Diskmaskinen. Och ställ in den. Ja, och se den borta. Ja, det är ett problem. Det är, jag tror allvarligt det är något fel i skallen på. Nej, det är inte det, för jag kan köpa det. Jag har ju städhjälp 5 dagar i veckan. Nej, nu har jag inte det. Nu är det 2 dagar. Men kolla, om man ställer den i diskon, då förväntar man sig att någon ska ta den och ställa in den. Nej, men jag tänker så här, jag gör det sen. Men jag hinner aldrig göra det sen, för då, hon är på direkt. För då är det som så här, ja, men man kanske sitter och äter någonting, man är klar. Åh, det ringer. Man måste svara. Och då stöker man undan och så åker man. Det är inte så varje gång. Men exakt. Jag så här, han bara, jag ska ställa in disken. Nej, det ringde. Men ja, det är det är våra vanligaste bråk. Jag fattar inte. Jag förstår henne. Jag fattar inte. Varför kan man inte bara ställa den i diskmaskin? Men ibland är det rent i diskmaskin, då ska man plocka ur den. Man kanske vill gå på toa. Exakt. Alltså jag köper det. Alltså jag har också min diskmaskin vägg i vägg med diskon. Men ändå, du ska se min disk idag. Men det är också för att jag visste att det här ska komma imorgon. Vet du varför du säger att du ska se min disk idag, att den är Eiffel Tower? Det är för att du inte har ställt det första i diskon. Ja. Hade du gjort det, då hade det varit rent. Jag säger inte att du har fel, men jag förstår dig också. Men det är som med allt sånt här, det är så tungt och...
vi alla tre jobbar jättemycket, ja, och det går jättebra. Men det kan vara så tungt att ta den här t-shirten och lägga den, ja, i tvättkorgen. Alltså det är så mycket skönare att bara kasta den på golvet. Ja, är det, ja, jag hör dig. Det är så något fel i skall. Och jag, ja, tänker ibland så här, vad gör jag? Varför tar jag inte den bara och lägger den där? Men du är också bortskämd för du vet att din tjej kommer att göra det. Ja, men oftast, jag ska säga det bara for the record, att jag är ändå, jag gör grejer. Men, ja, vårt bråk är att jag ibland gör så där. Men vet du vad jag undrar, Berg? Jag undrar, vart är det du brister någonstans? För ingen är perfekt, baba. Alla har en bristning. Nej, jag kan berätta. Jag, ja, kan berätta vart han brister. Vad, mm, gjorde vi? När kom du hit idag? Mm. Jag kom när hit 10:27. Ja, jag var bakom dig, men jag ropade inte på dig för jag var ett telefonsamtal. Ja, och därför han ställde till glas på diskbänken. Han var ett telefonsamtal. Ja, just det. Men det är det som är, det är där Berg brister. Han må vara den mest perfekta mannen i både frisyr, polering, skägg. Det en gång vi hade filmat en video och jag satte mig direkt och redigerade den. Och så bara märkte jag att han pysslade någonting bakom mig. Det var när vi satt i Gamla stan. Sen jag vände mig om, det är som att han har renoverat hela kontoret. Alltså jag har aldrig sett det så skinnande rent på inom loppet av en timme gjorde han det. Det är så tillfredsställande. Ja, men så där är han helt briljant. Men ja, vi gjorde, jag är tidsoptimist. Men jag kom 10 minuter sen. Nej, men du alltid kommer fråga mina våra två vänner här, ja, som har varit på turné lite. Ja. Som har varit lite på turné med, ja, men jag mig är och Berra. Jag är lite tidsoptimist. Är det, Hampus, och Kevin, är det inte att man ofta måste vänta på Berra? Jo. I diverse hotell och buss. Jag ska anställa den här frågan helt slutet. Grabbar, visst måste man. Men det här finns bevisat. Nej, men kolla senaste vloggen, det finns en counter. Okej, det på hur länge vi väntar. Jag tror vi väntar på bara 6 gånger. Ja. Vi var borta i 2 dagar. Ja. Ja, men vissa är det ju så här, alltså, när du dör, Anis, och du kommer upp till Gud och så säger han så här, vet du vad? Du ska få de minuterna som du har väntat på bära tillbaka. Och så får, ja, du 2 år till att leva. Ja. Det tar jag gärna. Ja, ja, men det är sant. Men, det är tiden. Och, ja, men vad får bära när han kommer upp till himlen då? Ja, för man säger, han bara, här är all disk som Anis har lämnat. Men jag får ta hand om all disk. Han hann inte, han pratade i telefon. Och Emils också här. De satt och pratade med varandra i telefon båda två. Ja, nej, men det är sant. Nej, men jag förstår dig också. Ni, ja, båda har rätt och ni båda har fel. Har du någon bil eller? Ja. Är den stökig? Nej. Men det är sjukt. Nej, alltså nej, aldrig. Nej. Men, jag ska det här är sjukligt, alltså, beteende. Alltså du blir stressad av de här grejerna. Nej, det här är sjukligt beteende. Lyssna på det här. Mm. Här ska ni få höra på en kille som har problem med sin städmani, hålla rent. Jag lämnar min bil, jag har ett ställe som jag lämnar min bil på tvätt. De är alltid handtvätt, de är den perfekt. Jag ska hämta den 17, för jag ska iväg på en grej vid 18. Bilen är tvättad fräscht. Jag kommer dit. Sen börjar det regna. Och jag bara, nej, jag har precis tvättat bilen. Jag vill inte ha den nu. Så jag tvingar dem att behålla bilen, för det ska vara bra väder dagen efter. Så jag tog tunnelbana dit jag skulle, eller taxi eller vad fan det var. Sen lämnade jag kvar bilen, för jag ville inte ta ut den för att det regnade. Jag får bara det är psykopatbeteende. Och så hämtade jag en dag efter när det var torrt på asfalten. Men det kommer ju regna förr eller senare. Jo, men alltså jag vill inte säga, jag har tvättat den. Jag har betalat för den. Ska jag rulla ut den och ska bli skit igen? Vad kostar en sån här diamond typ 600-700 spänn. Mm. Jag har en ny fråga då. Eller är det dåligt så, alltså, eller? Jag har en fråga. Du kommer hem till mig, okej? Okay? Mm. Du ska låna toaletten. Okej? Okay? Mm. Du går in på toaletten. Du ser, jag har borstat tänderna nyligen. Mm. Och det finns liksom lite skvätt i spegeln. Mm. Vad gör det med dig? Jag kommer ta din handduk efter jag torkat mina händer så att den är lite fuktig. Sen kommer jag torka din spegel, så kommer jag ställa tillbaka. Du gör kommer det för andra alltså. Ja, men alltså. Men det är för hans egna lugn. Ja, det är det, ja, som men jag alltså för dem jag bryr mig om liksom. Ja. Ja. Alltså om det är så här, jag gillar inte när saker är äckliga. Nej. Om du, alltså, när man har borstat och det så här, ligger så här grejer som har flugit från din käft på spegeln, då tycker jag man ska ta. Om du kommer till ett hotell, ja, och det finns liksom lite så här tandkrämsfläckar på kranen. Ja, nej, då har vi problem. Då går du till receptionen då och begär, ja, antingen blir jag delägare i hotellet eller så är de ett nytt rum illa kvickt med uppgradering och jag vet inte vad. Nej, alltså så här, sånt där. Men alla måste tycka äckligt om du går in på ett hotellrum. Jag tycker bara det är fascinerande att han blir så stressad. Om du är så stressad då. Jag säger, du, det det är personligt för honom. Du har skiftat lite grann. Jag börjar bli som lite rädd. Jag som säger, ja. Nej, men alltså jag gillar inte när det är alltså, det ska ju vara på rimlig nivå, men jag får ro av att det är städat. Det är, jag tycker var sak har sin plats. Det är klart att så här, det är inte så att om du öppnar min garderob, allt hänger så här i färre schema perfekt och allt är strykt och vikt sådär. Så är det inte. Men jag tycker så här, man ska hålla det vardagsrum och kök och sånt där, rent badrum. Det, så här, jag tycker det är fräscht att det bara är nice. Jag får, men nice du kom känsla. Hem till mig igår. Mitt lägenhet var lite kaos igår. Mm. För jag vet att min städerska kommer idag, så jag har ingen motivation och sådär. Mm. Vad kände du då?
Jag började städa det första jag gjorde. Ja, jag bara kände så här, fan, det var inte trevligt där alltså. Jag har jobbat hårt idag så kom hem till den här skiten. Kom hem till mig, lukta mina kolgrill. Ja, och sen har du problem med din fläkt och du grillar 800 gram entrecôte var det i din jävla grej. Så det luktade ju riktigt Texas Longhorn där. Så att, jag vet inte. Jag tycker så här, när du kommer hem, du jobbar hårt, då ska du slappna. Åh, det ska vara fräscht, det ska vara hit och dit. Men ibland har jag sjukliga beteende. Det är bra. Ibland är det i soffan, det är lite kyligt. Då har jag en jättefin pläd. Men då tar jag inte den för jag vikt den så jävla bra. Så jag bara, fan, jag vill inte paja den nu för då måste jag vika tillbaka den. Fan. Men om jag fryser tillräckligt mycket då tar jag den. Alltså jag är inte sjuk i huvudet. Men om du kommer hem någon gång och bara, fan, jag vill lägga mig skönt i bassängen och chilla i 5 minuter. Mm. Men sen du kommer hem och ser att du har gjort den perfekta hotellbädden. Skiter du och lägger dig i sängen? Nej, inte. Nej, det gör jag inte. Jo, det gör du. Nej. Alltså, du låter som min sambo. Hon är sådär. Men jag, hon har färg. Men det är alltid det vi har pratat om där. Ja, men kolla, jag gillar till exempel så här. När du går upp på morgonen. Jag gillar inte att man lämnar sin säng obäddad när man drar. För du kommer hem till en obäddad säng. Det är nice att komma hem när det är fräscht och undanplockat. Ja, men jag köper det. Jag håller helt med om att man vill ju ha fräscht. Man mår ju bättre psykiskt när det är fräscht hemma. Men det är jobbigt. Ja. Ja, men vi har pratat om det här att det är alltid en relation som är brant och en som inte är. Så är det. Det är alltid så. Det är sjukt att det är så. Varför kan inte man vara båda grisiga eller båda pedanta? Ja, exakt. Ja, det blir så. Det kanske så. Man dras till varandra. Ja. Hur är din sambo då? Hon är mer som dig. Ja. Det är slut. Så här roastad. Ja, exakt. Ta det med mina jurister. Okej. Okay. Ja, men det är därför ni är en fin matchning. Ni kompletterar varandra. Vad gör du i Piteå? Liksom, det är fredag. Klockan är, jag vet inte när slutet är, 17, 18 eller när du brukar känna att du är jabba dabba do, det är helg. Vad brukar era, innan ni skaffar barn till exempel, vad var eran fredagsgrej? Kvällsaktiviteter. Gick ni så här, handla tacos på ICA Maxi och sen så typ kollar ni på något tv-program och sen knöt ner? Ja, så kan man göra. Vad tror ni att jag gör? Du och din tjej spelar väl Fortnite? Vi spelar mycket Fortnite. Du spelar om Fortnite? Ja. Shit, det måste ju vara dröm för det att kunna synka. Ja, det är skitkul. Vi ska lana imorgon faktiskt med min kusin. Är det sant? Det blir kul. Ja, nej, men alltså, man kan göra vad som helst. Det finns fina restauranger där. Ja, men jag menar bara, vad gör folk? Jag fattar ju så här att man kan... Mm. Alltså, går ni på restaurang eller är man mycket hemma? Träffas man hos vänner? Eller? Ja, alltså, men jag skulle säga det är som vilken stad som helst. Hänger man mycket vid bensinmackar? Ja. Har ni Sibilla? Ni brukar bränna gummi och ströga. En roligare fråga är, hur tänker ni att jag gör? Tänker ni att jag... Ja, jag slaktar min ren på morgonen som man har mat med en kniv som du har täljt själv. Och sen rider jag på min isbjörn. Och sen kommer hem och äter. Sen är du palt, vad den heter. Paltschwimmer. Vad är palt för något? Palt är en rund liten grej som är skitgod med fläsk i mitten. Ja, just det. Någon gång ska du så bjuda mig. Ja, gärna. Jo. Någon gång, vi ska göra en YouTube-video där vi åker till Piteå och du bjuder oss på palt. Oj, för fan, det kommer bli skitbra. Har inte ni varit i Luleå på spelningar? Du har varit i Luleå. Jag har gjort Mello i Luleå. Ja, fan, jag vill åka upp Mello dit alltså. Mello i Luleå, jag åka fan, upp och hälsa på mig. Jag gör faktiskt en dubbelhelg i Norrland. Jag tror att det är 7-8 december. Så är jag först, om det är, jag vet inte vilken ordning, men jag tror att det är Skellefteå först och sen Umeå. Jaha, men då Skellefteå är ju nära mig också. Ja. Men fan, jag vill verkligen komma och då borde du följa med på gig. Fixa barnvakt, ta med kärringen. Ska du få dansa lite? Kärringen är så roligt att säga. Det, jag tar med kärringen. Det är så ni säger så. Det känns inte att... Kärringen ska sitta också. Ja, så, och så dricker ni kaffe och så blandar den med morakniven. Ja. Det är en kompis som säger kärringen, fast han vågar aldrig säga dem. Framför dig. Alltså vissa gubbar är så här. Ja. Eller så kallar de sin fru för regeringen. Ja, regeringen. Jag med regeringen. Ja. Jag måste ha riksdag regeringen hemma. Det vågar jag inte rätt säga. Men du, jag hade en polohockey som alltid var så här, när vi satt så här och så hade vi pratat så här länge, så hade vi suttit kvar länge och han var tvungen att dra för det var sent. Och så han sa, jag måste hem, kärringen ska sitta också. Ja, kärringen ska sitta. Det är väldigt grabbigt. Men du, kära Emil Hansius, det har varit en ynnest att ha dig på besök. Du är alltid välkommen. Tack. Till Sveriges enda talkshow, då är vi igång. Bära, känner du dig mycket norrlandskunskap? Ja, men jag känner att vi måste prata upp oss mer. Men när du sa så här, du får komma förbi någon gång, då tänkte jag att vi kanske ska göra lite research på plats. Packa väskan. Vi gör inrikeskorrespondent. Upptäcka lite Peter Palt, ja men visst. Om jag pratar norrländska så här. Om du pratar så här.
Tänk du då den här jävla svartskallen kan inte prata norrländska. Nej, jag ska väl gjorde det ganska bra, men man hör lite grann så att det är typ så en stockholmare i en film som befinner sig i Norrbotten. Man hör lite så, men jag tycker du gjorde det rätt bra. Jag älskade ju Pistvakt när jag var liten. Ja, det var ju brutalt. Lennart Jäkel, vilken man. Det var brutalt. Ja, han är ju från Piteå. Ja, jag hade en lärare som pratade ganska brett. Vi hade sexualkunskap, kommer jag ihåg. Det glömmer jag aldrig. Då hade vi jättekonstigt segment. Jag vet inte om ni hade så, men vi fick alla träsnoppar. Så alla fick var sin träsnopp. Jävlar, nej, det låter som du undrar vad de gjorde i Norrland. Ja, exakt. Jag sa ju det. Sa ju det att de gör konstiga grejer. Alla fick en träsnopp och så fick vi ta hem den och sen komma tillbaka och säga vad vi nej, skojar. Vi fick den på alla plats. Fick en träsnopp. Ja, och så fick vi var sin kondom. Och sen så sa de så här: ja, nu ska ni sätta på kondomen här. Så ska jag se hur ni gör. Vilket jag tycker är lite... Den här läraren sitter bakom lås och bom eller vad? Vilket galler skakar han? Jo, nej, de är inne på livsstil. De bara, på den här ska jag se hur du gör. Nej, men hon, och så bara, skulle alla göra det? Och det är som hemskt. Jag tänker om ingen klarar det. Ja. Och så bara, precis innan vi ska göra det. Ja, ni får ungefär en minut, tror jag hon sa. Och sen bara, alla ska sitta där. Alla var som nervösa. Visste knappt vad en kondom var. Vilket åttan typ. Och så bara, precis när vi ska börja, då bara släcks allting och det blir kolsvart. Och så hör jag bara min lärare i hörnet säga, det är ofta mörkt när man knullar. Alltså det är helt sjukt. Alltså jag var så rädd. Ja, vet du vad jag kan respektera? Jag tänkte ofta att jag hoppade av skolan. Det var inte min grej. Men jag tänker ofta jag bara, det känns inte som att när jag gick i skolan att det var något som förberedde mig för verkligheten. Det här är det mest verklighetsförberedande jag någonsin har. Ja, det är så. Och då var ju så här, den mest populära klassen, hon bara, klar. 3 sekunder. Alla bara, what the fuck? Jag har inte ens hittat vart jag hade allting. Hon var klar snabbt. Och jag var som klar så här rimlig tid. Inte för sent, inte för tidigt. Och sen så när de tände sen, då tyckte hon att nu har man knullat färdigt. Och då var det en tjej som var lite så här, ja, lite så här utanför och sånt. Hon hade inte ens fått upp förpackningen. Nej. Och så gick hon fram till henne och sa, det blir inget knulla för dig. Men det var så hemskt och sen fick sjuk lärare. Nej, hon sa inte det, tack då. Men ja, borde ha sagt. Vad sa du i gymnasiet? Vad fanns det? Men det kömmer aldrig det. Alltså. Nej, men det, jag förstår det. Men det känns ju också som att så här, allting blir väldigt snickaraktigt med norrländska. Alltså om någon ska beskriva för en ungdom hur penetration går till. Ja, du tar din erigerade snase och så stoppar du innan bara i kvinnans, det hålet som är mellan ben. Alltså det blir så jävla, nu ska jag gå och snickra färdigt. Och så lägger du i backen och sen ettan och sen backen och sen ettan och sen backen och sen ettan. Alltså, ja men det där... Efter Kevin var så här. Och då ettan, och så backen, och så ettan. Ja, men det där är ju att folk tror att man är händig. Jag är inte händig för 5 år. Det känns som att alla ni kan göra en bokhylla. Ja, men alla tror ju det. Typ, när jag är nere i Norrköping, det känns som att så här, min svärfar Janne då ibland frågar, ja, kan du hjälpa mig att bygga det här? Eller så, det är som att de tror att man kan. Och då får man så spela med. Så här, då. Ja, men det känns som att man, ni kan gå fram till en bil och bara lyfta på huvudet bara... Ja, det blir ingen bil idag inte. Det ser jag det. Du kommer inte av det här med kvällen. Jag är på det här. Jag måste säga, Emil, vad kör du? Vad kör du? Nej, vad kör du? Vad kör du? Vad säger du? Det blir en finsk. Var, det är var, eller hur? Var, jag... Jag måste säga, Emil, vad kör du? Säger ni, vad kör du? Var är ju var du är. Ja. Men vars är du? Vad? Vars är du, kan man säga vad, säger vi. Ja, okej. Okay. Eller man kan säga, vad gör du? Emil, hur gör du? Vad gör du? Hur gör du? Vad kär du? Men det är där någonstans vi kommer avrunda dagens avsnitt. Hampus har någonting som han vill dela med sig av. Det är en överraskning. Kevin överraskar alltid med någonting kreativt som han har gjort. Våra egna Shakespeare från Thailand. Så vi ska ta en titt på vad det är Kevin har att bjuda på. Vi avslutar alla avsnitt med det här. Kevin, är det Hampus, varsågod. Så bara hur du kan vara så bara som är under. Nej, vi har så om du söker klippare eller filmredigerare, vi har väldigt hög nivå kvalificerad personal. Ja. Han är imponerad. Ja, tack så mycket Kevin. Vilken applåd till Kevin. Tack. Vilken insats. Hur långt det tog det? 3-4 dagar? Eller? Det är mycket special effekter med ägget som faller ner. Men det är där någonstans vi kommer avrunda den här veckans avsnitt. Då är vi igång. Tack igen Coca-Cola för att ni sponsrade Sveriges enda talkshow. Tack så mycket Emil Hanshus för att du kom hit. Tack för har att du någonting du vill tillägga till svenska folket? Gud vilken press. Ja, men,
Det är ofta mörkt när man knullar. Det är ofta mörkt när man knullar. Där har du något att tillägga? Nej, att vi får kolla i kalendern när vi kan åka till Peter. Ja. För det är mycket grejer jag vill uppleva. Ja, men då far vi då. Jag kommer ta emot er. Så ja, fint ska ni. Kommer du stå på flygplatsen med en sån skylt? Lätt. Finns det flygplats? Finns det flygplats i Peter? Nej, i Luleå. Men det är har ni rinnande vatten i Peter? Dricker ni vatten? Vad gör ni när det är kallt ute? Alltså folk sa, jag vet ensam. Nu ska jag inte nämna hon vid namn. Men hon sa, säger det om allt. Har ni kubb? Vadå, jag bor i samma land. Jag är inte från något. Har ni boll, frågar de. Så här, ja, men hur, så här, hur gör du om du ska handla? Var åker du? Jag bara, på Ica eller Coop. Jaha. Alltså förstår, vissa är så där. Ja, jag vet. Helt seriöst. Har ni tax? Ja. Men har, wifi? Har ni Uber uppe? Nej, för jag svär tax. Jag inte, Uber tror jag bara finns i Stockholm, eller? Göteborg. Ja, Göteborg, Malmö, alltså så här. Städer med omnejd. Ja. Hampus, har du något att tillägga idag? Nej, ett fantastiskt avsnitt. Inget annat speciellt. Nej, och Borås och vad heter det, supporter? Gulliganerna. Ni kommer igen. Ni absolut. Ni gjorde en fantastisk trogen. Bra kriga. Och Kevin, kom ihåg en sak. Ettan backen. Vi är tillbaka igen nästa vecka. Tack så mycket för att ni kollade. Tack så mycket Eva. Tack så mycket Bera. Tack alla andra. Och vi ses. Nej, vi ses. Mother Baba. Hej. Okej. Okay.